Och med det lämnar jag över ordet till arbetsmarknadsminister Eva Nordmark. Tack, Anders. Ja, Sverige är ett av världens mest jämställda länder men tyvärr så gäller det inte alla kvinnor i vårt land. Utrikesfödda kvinnor står betydligt längre bort från arbetsmarknaden. Och för att bryta segregationen och öka jämställdheten så måste fler utrikesfödda kvinnor komma i arbete få en egen försörjning och med det få friheten att bestämma över sina egna liv. Vi ska inte ha incitament som låser fast kvinnor i hemmet och cementerar gamla könsroller. Istället ska vi se till att både kvinnor och män kan arbeta försörja sig själva, försörja sina barn och vara goda förebilder för sina barn. En nyhet idag det är att regeringen kommer att påbörja ett arbete med att individualisera etableringstillägget. Detta för att undvika inlåsningseffekter för framförallt utrikesfödda kvinnor. Det innebär att vi går över från ett hushållsbaserat stöd till ett individuellt stöd. Det ska löna sig både för kvinnan och mannen att jobba. Min andra nyhet idag är att regeringen imorgon kommer att fatta ett beslut som innebär att Arbetsförmedlingen och ett antal fler myndigheter får i uppdrag att ta fram en myndighetsgemensam plan för att öka utrikesfödda kvinnors inträde på arbetsmarknaden. För det är ju så att flera långa föräldraledigheter är något som något kan innebära att man är borta från arbetsmarknaden i alldeles för många år. Och Det försvårar för utrikesfödda kvinnor att kunna skaffa jobb försörja sig själva och bli en del av det svenska samhället. I det här sammanhanget så är det därför viktigt att information om sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter samt familjeplanering att det ingår. Det är oerhört viktigt. Det här är kunskap som är lättillgängligt för unga som växer upp i Sverige, men som inte alls är lika självklart för kvinnor som inte är födda här. Myndigheterna som ska ta fram planen ska i den här delen föra dialog med civilsamhället och trosamfunden för att öka chanserna till att så många utrikesfödda kvinnor som möjligt nås av relevant samhällsinformation. Det ska vara glasklart för alla som kommer till Sverige att här i Sverige jobbar både män och kvinnor och bidrar till välfärden. Man ska arbeta och försörja sig själv. Man ska inte skaffa fler barn än man kan försörja och man ska vara goda förebilder för sina barn. Tillbaka till dig, Anders.